Var har du mössan? Jag har slängt den. Så varför då? Jag slutar på läroverket. Ja, för fan. Har du pratat med polisen? Ja. Jag berättade för dem att du var här och frågade efter Britt-Marie. Kände jag mig tvungen till. Men det var inte för att sätta fast det eller något sånt. Om jag inte hade sagt något så hade de kanske fått veta det i alla fall. Ja, då hade de ju tyckt att det var konstigt att jag inte sa något. Fattar du? Vad du ville? Jag undrar om det finns några jobb på färgerna. Jag och Britt-Marie jobbade ju där. Hade du tänkt gå till sjöss? Ja. För dig om jag ska vara uppriktig. Varför då? Vissa passar, vissa passar inte. Britt-Marie passar på färgerna, hon var tuff. Fastän hon var med i Frälsningsarmén. Det är för jävligt att någon har kunnat göra så där med henne. Jag skulle kunna strypa honom med mina bara händer om jag visste vem det var. Vet du vem det är? Nej. Nej, det är klart att du inte vet. Hur skulle du kunna veta det? Vet du vad en fackla betyder? En liten fackla som en nål som man kan ha här. En kavajnål menar du? Fackla. Nej, det vet jag nog inte. Om jag får tag i en, kan du titta på den då? Ja, du kan väl ta med den så, kan vi se på saken. Du, sök jobb på posten. Där behöver de alltid folk. Ja, förlåt. Jag såg inte att det var någon. Jag söker jobb här. Som brevbärare, eller? Nej, det spelar ingen roll. Jag tar vad som helst. Jaha. Hur gammal är du då? 18. Det skulle jag inte ha trott. Men om du är 18 kan du kanske få ett eget distrikt. Men du måste prata med Lasse först. Förste postiljonen. Gå in där så kan de kanske ropa på honom om han är lite upptagen. Kan jag gå in dit nu? Ja, tack. Vem var det där? Det var postmästaren. Vad är det med honom? Han är fackla klädd med. En fackla? Ett märke som ser ut som en fackla. Det har jag inte sett. Vad frågar du det för? Jag vet inte. Jag går ifrån ett tag. Får jag be fröken komma lite närmare? Hur nära då? Lite närmare. Som min herre önskar. Besökte inte fröken min våning igår kväll? Jo, det gjorde jag. Min herre. Får jag fråga hur ni kom in? Jag har egen nyckel. Ni stack alltså nyckeln i låset och vred om. Ja, tydligen. Var befann jag mig vid det tillfället? Min herre tog ett bad. Hur vet ni det? Därför att jag gick in i badrummet. Och hur var ni klädd? Jag hade ett par skor på fötterna. Inget annat? Inte som jag minns. Och skorna? Det var ett par svarta med höga klackar som jag hittade i min herres garderob. Har jag damskor i min garderob? Har du något körkort? Nej. Jag förstår inte varför du kommer nu. Finns väl inga skolor som slutar så här års? Nej, jag gick på läroverket.
Men jag tröttnar. Jaha, vill du tjäna pengar? Ja. Ja, ja, det har jag full förståelse för. Jag ska säga dig att jag gjorde samma sak. Jag ville att jag skulle ta realen, men jag hoppade av. Jag stod inte ut, jag aldrig ångrat. Nej, jag stod inte heller ut. Så där är klart överskattat. Det är klart, jag hann ju lära mig en del geometri och Magnus Ladulås. Vad fan de heter, alla de där kungarna. Jag har aldrig haft någon användning av fullständigt bortkastat. Vad hände i badkaret? Det vet jag inte. Skummet på ytan hindrade mig från att se. Fröken har en ros som doftar till och med under vatten. Kommer samma sak att ske ikväll? Mm. Om min herre önskar. Hur dags ska jag komma? Klockan 11. Jag har ett sammanträde först. Klockan 11. Mm. Då ska jag kontrollera om min herre har en fackla i kläderna. Vad menar du? Ingen särskilt. Varför säger du på det sättet? Jag vet inte, det var en grabb här. Han pratade om en fackla. Jag vet... Vadå för grabb? Men han sökte jobb här. Jag vet inte varför han sa sådär. Nej. Nej, nej. Visst. Lasse, så behöver jag dig på bryggan. Ja, ja. Jag kommer. Du. Vi säger så här. Om du är här prick klockan 7 ikväll. När jag slutar. Så fyller vi i dina papper då. Så kan du börja imorgon. Ska vi säga det? Jag lovar. Jag ska vara prick. Bra. Hej. Hej. Du! Hur gick det? Det gick bra. Jag ska få börja imorgon. Vad kul. Välkommen. Tack. Jag måste arbeta nu. Hej då. Hej då. Vad vill du? Stick för fan. Jag tror inte att du fattade vad jag menade med det jag skrev. Vad snackar du? Du kanske tror att jag är kär i dig eller något, men det är inte det. Jag gav dig ett erbjudande, men det betyder inte att jag är kär i dig. Man behöver inte vara kär för kärlek. Eller du kanske tror att du kan få vilken tjej som helst. Men då misstar du dig. Om du tänker efter så fattar du nog vad jag menar med att vi är klassens underklass. Då hör man ihop. Jag går inte den klassen längre. Vad menar du? Jag har slutat. Har du slutat? Ja. Då slutar jag också.
andra är väl så på andra ställen. Jag skickar det här. Ställ. Måste telefonera. Vad önskas? Jag skulle vilja se Britt-Marie Jakobsson. Ja. Det passar ju bra när jag ändå har henne framme. Varsågod. Vad är det här nu? Släktingar. Kom fram du. Det är inte farligt. Jag säger inte nej när folk vill se på mina döda. Kände du henne? Ja. Mina döda kan man alltid titta på. Utan att bli rädd. Fast hon var det fruktansvärt orättvist mot den här flickan. Att inte få leva längre. Att dö på det viset. Man blir upprörd. Du har din spelning 6:00. Jag tänker följa med dig dit. Varför då? Jag kan gå ensam. Nej, jag vågar inte låta dig gå ensam förrän de har klarat upp det där. Det är ju löjligt. Det är helt onödigt. Ja, det är möjligt. Men jag skulle vara orolig i alla fall, så nu gör vi så. Men alltså, det är ingen som skulle mörda mig. Nej, det trodde säkert de som levde också. Jag går sett på den ren skjorta. Jag vill inte att du visar den för evigt sådär. Man ser väl inte vilken skjorta jag har på mig. Nej, det har du alldeles rätt i. Tänk, jag glömmer alldeles bort att han är blind. Det spelar ingen roll. Gå sätt på den ren fort i alla fall. Jag begriper inte hur du kan glömma skolmössan. Tänk om den är borta när du kommer tillbaka. Vad ska vi ta oss till då? Ja, det är jag, Evert. Siri. Kära vän, jag var just på väg ut. Ja, men jag är här med Christer. Han har ju sin spellektion 6:00. Ja, visst, naturligtvis. Stig på för all del, en liten lapsus från min sida. Men om det är viktigt kan vi ju skjuta upp det. Nej, nej, inte alls. Stig på bara. Nej, jag ska inte gå med in. Jag har bara följt med honom för säkerhets skull. Ja, du är oroad, jag förstår. Jag är tillbaka om en timme. Du är välkommen. Tack. Och glöm inte att lämna avgiften, Christer. Fördömt. Jag var på väg till ett viktigt möte. Här är pengarna. Kan du behålla? Jag tror det blir bäst om vi går in i musikrummet ifall hon står där utanför och spanar. Skulle vara likt henne, inte sant? Hon är en sådan kvinna som står i mörkret och spanar mot upplysta fönster. Sätt dig. Allting har gått mycket fortare än jag hade räknat med. Jag borde kanske göra slag i saken med en gång. Jag ska visa dig en sak. Vänta här. Det är min ungdom som hänger där på väggen. Ja. Skit. Sätt dig. Titta på de här. Ser du likheten? Nej. Hon liknar din mor, ser du inte det? Nej, det gör hon inte. Nej, nej. Naturligtvis inte. Det är en likhet som du inte kan se.
som var uppenbar för mig i mitt inre. Vem är hon? Jag träffade henne i Dresden där jag studerade några år på 30-talet. Hon var prostituerad. Märkvärdigt nog, eftersom hon är den enda kvinna som någonsin betytt någonting för mig. Jag skulle rent av våga påstå att jag älskade henne. Är hon död? Ja. Hon dog den 13 februari 1945. Om det kan säga dig någonting. Nej. Den stora eldstormen, apokalypsen, då hela Dresden blev en enda ruinhög. Det var ungefär samtidigt som mina näthinnor började lossna. Hon var mina ögons ljus. Vad skulle du säga om jag blev din pappa? Nej, tack. Du vill inte? Nej. Ja, det spelar ingen roll förresten. Det blir en sak mellan mig och din mor. Jag ska föreslå en äktenskap redan ikväll. Så blir det slut på det här pianobedrägeriet också. Skulle väl glädja dig? Varför svarar du mig inte? Jo, det gläder mig. Evert! Är det du, Ömerstedt? Ja, det är jag. Vad gör pojken här? Din elev, han ska gå nu. Jag måste tala med dig. Karl-Erik säger till Stockholm och sen du själv. Så ge dig iväg nu. Du kan säga åt henne att jag kommer att besöka henne sent ikväll. Ja, gör då. Vi kör med detsamma. Så, kvickt iväg nu. Lasse. Viola. Värta. Thank you.
som är utsorterade för att de är trasiga. Måste komma härifrån. Det verkar vara någonting klassiskt. Det är så gammaldags språk. Vad är frågan då? De vill veta var den här kommer ifrån. Den här är ju stäck. Ja, men det är tydligen viktigt. Jag tycker jag känner igen det. Det här är ju från en biblioteksbok. Är det du som har rivit ut den? Han säger att han har hittat den. Vänta här. Han är mycket beläst. Han kommer säkert att hitta den. Hägglunds pojke är här med en utriven sida ur en bok. Christer, kom hit. Kom. Min kära pojke. Det har hänt någonting så underligt. Herr Gregor och jag... Det som gäller oss behöver du kanske inte gå in på nu. Nej. Evert har öppnat mina ögon när det gäller ditt pianospel. Han har fått mig att inse att du saknar begåvning. Att dina studier vid Musikaliska akademin bara var en hägring. Det var min smärtsamma plikt. Ja. Du har väckt mig ur en dröm. Och det underliga är att jag inte alls känner mig besviken. Det känns som om jag hade blivit av med en börda istället. Så är det med drömmar. De blåser bort. Du kanske tycker att jag sviker dig, Christer. Vad säger du? Jag har slutat på läroverket. Jaså? Jag ska börja jobba på posten imorgon. Ja, du gör som du vill. Siri. Du har utfört din plikt mot honom. Då han skymfligt dödade en broder till den centurion som mördade honom. Och också... Vad håller du på med? Hör inte du med att göra? Det här är mitt rum. Du har ingen rätt att komma in här. Rätt. Numera har jag mannens rätt. Den har jag tagit mig. I helvete heller. Vad vill du? Jag vill uppmana dig att lyda mitt råd. Att flytta hemifrån fortast möjligt.
Allra bäst vore kanske om du lämnade stan helt och hållet. Tack för tipset. Ett gott råd. Innan det händer något. Jag väntar på dig. Jag har faktiskt suttit här hela natten. Är inte klok? Jag vet precis vad jag ska göra, tack vare dig. Du har visat mig vägen. Jag fattar inte vad du snackar om. Jag har också slutat. Från och med nu finner jag mig inte i någonting. Jag bestämmer själv över mitt liv. Det var du som gav mig idén och det ska du ha tack för. Flytta på det. Man ska göra uppror. Det är det bästa som finns. Hej då. Du vet ju var jag bor någonstans. Så du har stuckit hemifrån helt enkelt? Ja. Nu vill du hyra Britt-Maries rum. Ja, jag ska börja jobba på posten. Det var snabba ryck. Det må jag säga. Var det inte jag som sa åt dig att söka jobb där? Jo. Det var som fan.
Jag är inte van vid att folk lyder mina råd. Måste nästan vara första gången. Om du kan hyra rummet, det vågar jag inte uttala mig om. Du får fråga på hamnkontoret. När öppnar de då? Klockan 9. Du kan ställa väskan här så ska jag gå ner och fråga åt honom. Du vet väl att Britt-Marie begravs i eftermiddag? Nej. Klockan 4 på Frälsis. Kommer du? Ja, visst. Om jag får ledigt. Begravningar får man alltid ledigt för. Jag undrar om du vet vad det här betyder. Viva la muerte. Betyder levedöden. Levedöden? Ja, det är spanska. Var falangisternas stridsrop. Jag har hört många gånger. Var då någonstans? I Spanien naturligtvis. Jag har den här. Facklarna jag pratade om. Vad betyder det om man har en sån här? Varför frågar de allt det här?